Tjena, hörni, det här är sjukt ovanligt. Det här är första gången på, jag tror det är 10 år som jag håller någonting på svenska. Så vi får väl se hur det här går. Okej, vissa av er vet ju vem jag är vid det här laget. Men de som inte gör det känner mig nog mer som TDH. Jag har skrivit en hög med böcker. De flesta heter någonting med Smashing WordPress. Och numera så är jag även kolumnist på DI Digital. Vilket är rätt kul. De kör inte WordPress och det är därefter. Vad gör jag med? Jo, jag höll den första WordCampen i Skandinavien en gång i tiden. På Tekniska museet. Det var intressant. Vi natthackade hela natten. Satt i utställningen och hade oss. Det var skoj. Jag är redaktör för nyhetsbrevet VPSE. Och en gång i tiden, 7 år sedan nu, grundade jag Odalis. En liten webbbyrå som varit med ett tag och byggt ganska mycket VP-grejer. Numera är jag på 24HR som köpte en liten webbyrå som har varit med ett tag. Så det är kul. Jo, tanken är att jag ska snacka lite om WordPress mot andra saker. Men först så tänkte jag knyta an lite till Noels fina dragning om vad vi är idag. För 29% av webben körs ju av WordPress om vi räknar de webbplatser som vi kan se har ett CMS. Det vill säga, det är inte riktigt sant. Vi kan få upp den siffran till 57% med minst rätt, men det där är en liten glädjekalkyl faktiskt. Enligt glädjekalkylen så ser det ut så här. WordPress har 29 och sen så kommer Joomla och Drupal och Magento och Blogger på nästan ingenting alls. Vad som är intressant med den listan är att Magento, en e-handelsplattform, har 1,1%, vilket är ganska så häftigt. Så ni har ju valt rätt spår, om man säger så. Så, vad kan man använda WP till då? Jo, det vet vi förhoppningsvis vid det här laget, men bara så vi får någon form av grund att stå på. Man kan blogga med WordPress. Det är sant. Det började så en gång i tiden. Man kan bygga en vanlig hemsida för sin fiberförening eller sitt företag eller vad fan som helst, ärligt talat. Man kan bygga väldigt stora webbar, avancerade saker. Man kan driva e-handel och göra en väldig massa andra saker som vi kommer till på slutet. Men om vi börjar med bloggarna då. Jo, en gång när Matt Mullenweg forkade B2/Cafelog, kanske världens sämsta namn på ett system någonsin, så blev det WordPress. Och det är där vi är idag. Fast inte riktigt. För att WordPress har jättebra förutsättningar för att fortfarande driva bloggar, men det har också blivit väldigt stort. Vi har kommit långt sen. Du kan skriva lite poster. Du kan göra en sida. Här är min länklista. Här är mina widgets. Vi har kommit till avancerade inställningar och teman och sidbyggare som gör att vi inte riktigt vet vad vi håller på med, vad vi har för någonting längre. Därför att du kan få en webbplats levererad eller installera ett tema med en sidbyggare och sen förstöra den totalt. Vilket är bra, frihet är bra och dåligt för vad är det för någonting egentligen? Marknaden har också suddat ut gränserna lite grann för vad WordPress är för någonting. Därför att folk vet inte riktigt vad de ska förvänta sig längre. För ett par år sedan, om du gick till en stor kund och sa ja, men vi ska rulla ut er nya webb på WordPress, så sa de, men va? Jag bloggar på WordPress. Det gör jag inte. Nu så kommer de till dig och säger att vi ska köra WordPress, för då har de gjort någon form av liten förstudie eller något sånt där och hört att det är världens största CMS, vilket är sant. Men också lite skevt, därför att det beter sig inte riktigt som deras förra CMS som har tydlig sidstruktur, tydlig innehållshantering och så vidare. Så bra förutsättningar för att blogga, men också lite för stort för att blogga egentligen. Det har ju Automatic löst med WordPress.com på sätt och vis. Medium har löst det genom att fylla i det här hålet med en plats där du kan skriva av dig. Speciellt om du är JavaScript-utvecklare, eftersom 99,9% av alla poster på Medium skrivs av JavaScript-utvecklare som har fått någon form av insyn i hur de ska leva sitt liv. Tumblr finns kvar, vet ni det? Det är inte bara för porr och kattbilder tydligen. Det är spännande. Vi har uppstickarnätverk. Vi har en väldig massa sociala medier. Facebook är en bloggplattform lika mycket som det är någonting annat. Och det har vi lite att slåss mot här. Vilket är, som det är, tyvärr. Så, vad är
bra, varför skulle du använda WordPress som en blogg? För din blogg? Eller varför skulle du välja något annat? Jo, det är världens största bloggplattform. Det ger säkerhet. Det finns så många teman. Vissa gjorda av min kollega Anders Norén som är bäst i världen på teman. Och du kan även ta din blogg och göra den till någonting annat när du vill, hur du vill, med tillägg. Det är ju lyxigt som fan, ärligt talat. Men vad är det inte? Är det inte snabbt och lätt och litet och pang, nu är jag ute med min blogg. Därför att, okej, okay, 5 minuters installationen, det är ju häftigt. Men Medium bara funkar. Jag loggar in med mitt Facebook-konto, en skrämmande tanke i sig, men likväl, det bara funkar. Och det är inte så lätt att anpassa din blogg om du ska gå utanför vad ditt tema faktiskt är gjort för. Så, tappa lite mark där, va? Eller vad säger ni? Nu ska vi göra en hemsida istället. Det här är inte en blogg, det här är inte mina kattbilder eller i mitt fall hundbilder eller foton på havet eller något sånt där, utan nu ska vi göra en hemsida. Ja, då har vi bättre förutsättningar, för vi har ju som sagt gått en bit från den här bloggplattformsgrejen. Vi har blivit någonting mer och vi kan dra ut det ännu mer med posttyper och taxonomier för att på så sätt få kontroll över vårt innehåll. Bra grej. Alla dessa teman som finns, de sparkar bokstavligt talat ner dörren, därför att du kan gå in på wordpress.org eller ThemeForest eller vad fan du vill och köpa premiumteman och det ser bra ut. Faktiskt, jämfört med vad du kanske hade lagt i budget för 10-15 år där någon granne hade hackat ihop en HTML-sajt för 5000 kronor och några öl. Vi har kommit långt på det viset. Om teman sparkar ner dörrar så slår tilläggen ner väggarna, därför att du kan ju bara utöka funktionaliteten. Behöver du ett nyhetsbrev? Ja, men det finns en widget för det som kopplar till en plattform eller om du vill rulla en egen. Behöver du en poll-funktionalitet? Ja, det är bara ett klick bort. Det är ju jättebra för en enkel liten hemsida. Kanske lite mindre bra för en väldigt stor webb, men det är en annan femma. Och sen har vi ju de här sidbyggarna som ställer till en hel del. Det är, som Noel också var inne på, något av ett problem på sikt. Därför att har du investerat väldigt mycket i en sidbyggare som Visual Composer eller Beaver Builder eller dylikt, så ja, då blir det ju lite svårt att motivera det när Gutenberg är på plats. Så jag håller med honom, ladda ner Gutenberg och testa. Det börjar bli riktigt bra. Det finns en dröm om att Gutenberg ska utmana Medium därför att det är en snarlik upplevelse. Men ja, den tror jag när jag ser det. Men det är en bra upplevelse. Det där kommer att bli bra faktiskt. Men så finns ju Squarespace. Hur många här inne har använt Squarespace? Händerna upp. Ni är sådana webbmänniskor. Det där jag säger att det där är 6,8% av publiken. Hemläxa, gå hem och titta på Squarespace. För det där är skitbra. De gör nästan alla rätt. Och det är det som är den riktiga anledningen till att Gutenberg finns. Inte Medium, den råkar bara se ut sådär. Squarespace är problemet vi har. Sen kan man ju använda ett flatfile-system. Det finns så många, det är så hippt, det är så roligt med textfiler. Det är så lätt. Hur många här inne har använt ett flatfile-system någon gång? 2% till, intressant. Okej. Tanken med dem är att man dumpar upp ett system på en server och sen så lägger du upp i regel markdown-filer, men det kan vara andra saker också. Vad är fördelen med det här då? Jo, det blir ju snabbt som 17 därför att du har inga databaser att prata med. Det skalar ju hur lätt som helst för du har inga databaser att prata med. Och ja, det är väldigt direkt när du FTP:at upp så är du igång. Det är lite snabbare än den här 5 minuters installationen. Och det är ju kul såklart. Men det finns inte så många tillägg. Det finns inte så många teman. Och ekosystemet är ju pyttelitet i jämförelse. Därför att inget av de där systemen, Jekyll, Gatsby eller Kirby som jag älskar, finns ju på den där CMS-listan överhuvudtaget. Det är så små siffror så att det är nästan larvigt. Sen har man ju den stora frågan, men varför? Jag menar, lagring tar ingen plats, prestanda kostar ingenting längre. Vad är vitsen med att spara in
så hemskt mycket. Ja, jo. Jag ska ju starta en blogg, det är väl kanske kul. Eller göra en hemsida, ja men det är kanske kul och så vidare. Vi är ju nördar allihopa så ja. Ska ni prova en så prova Kirby. Är ni riktigt häftiga så prova Wintersmith. Okej, nu ska vi bygga en hemsida. Varför WordPress, varför någonting annat? Eller rättare sagt, varför inte? Jo, en av de stora anledningarna till att välja WordPress är ju att tilläggen gör att vi kan ta vår sajt hur långt som helst. Vi har väldigt många genvägar till att få en snygg sajt. Regel $50 på ThemeForest. Bra kodad, superupplevelse, nej, men likväl, snabbt uppe. Och så framförallt så är det en bra grund du kan växa vidare med, för att när du har spenderat dina $50 på ThemeForest och växt ditt företag och fan, det håller inte längre. Ja, men då kan du ju gå till valfri person i det här rummet och få en bättre sajt. Nackdelen, ja, men det är ju labbtäcket. Jag menar, fyller du din sajt med tillägg och funktioner och grejer så ja, då går det illa. Går du utanför standarden med Visual Composer till exempel så blir det snabbt rörigt när någon ersätter det. Och så är det inte Squarespace heller. Seriöst, hem och testa Squarespace. Det är viktig research. Så vissa webbar är ju större än andra. Och då menar jag både innehållsmässigt och besökarmässigt. Och där har ju WP både bra och dåliga förutsättningar. För du kan bygga vad som helst, det vet vi allihopa. Och det byggs vad som helst på WP. Däremot är inte gränssnittet optimalt om du ska hantera väldigt mycket innehåll, väldigt mycket struktur och väldigt mycket media. Och att skala det här när WP blir riktigt stort, eller rättare sagt när din sajt blir riktigt stor, det är lättare sagt än gjort. Om du har en väldigt dynamisk webbplats. Vi har caching och liknande som löser det där. Det är skönt. Vi har REST API som kan göra att vi kan göra häftiga lösningar. Men likväl, det kan vara tufft att skala. Fast vissa lyckas ju, om man säger så. Så vi har alltså ett enormt ekosystem av utvecklare som gör att det här faktiskt fungerar för oss. Och även om det är jobbigt att skala så det är lätt att hosta WP. Du har inte det här stora problemet med komplicerade server setups och så vidare. Utan allting lirar ganska bra på en Apache eller Nginx. Och så några smarta cache-historier. Och så har vi REST API som ju gör att vi kan ta vår data och slänga in precis var som helst om vi vill. Men inget av det här funkar out of the box. Och det är ju lite negativt då. Speciellt om du jämför WordPress med en säljare från Episerver eller Isenic som kommer att tycka att nej, men det där ska ju bara funka, det där är ju bara bra. Sen att de är betydligt bättre på att fakturera än vad vi är, det är en annan femma. Och är det en dynamisk webbplats, ja, då får du ju skalningen. Då får du ju det problemet. Då kan du inte bara lägga över allting på en cache hur som helst. Måste allting vara i realtid, ja då måste det vara i realtid och där är det lite jobbigt. Och så har vi då hanteringen av innehåll och media. Hur kul är det att ha 500 000 bilder i WordPress Media-bibliotek, tror ni? Det är inte kul alls. Inte om du ska hitta en specifik bild i alla fall. E-handel då? Ja, Magento var ju på listan, så det är ju intressant. WooCommerce är ju den stora e-handelsalternativet idag. Jag är rätt säker på att det var en dragning om WooCommerce senare. Ideellt arbete, va? Visst var det så? Lyssna på den, därför att WooCommerce är ett jättebra verktyg för väldigt många saker, även bortom traditionell e-handel. Det är ett bra tillägg. Det finns alternativ som Gigoshop till exempel. Och ibland behöver du inte en fullskalig e-handel, då kopplar du på något PayPal-tillägg eller använder Easy Digital Downloads eller något annat. Det finns så mycket att välja på. Du kan bygga nästan en fullskalig shoppinglösning så länge du inte har för många produkter med Gravity Form som du vill. Det finns så många enkla genvägar för att börja sälja saker med WordPress för att få ordning på dina lagersalden och så vidare. Tillägg. Ja, det är bra. Fast de är lite jobbiga också. En stor WooCommerce-sajt är inte så hemskt lätt att drifta om du har väldigt mycket trafik, väldigt mycket order och så vidare. Då kommer du i läget att databasen matas hela tiden.
Och det problemet har du inte om du väljer Shopify eller Ticktail. Shopify tror jag är nummer 6 på den där topplistan av CMS för övrigt. Där sätter du bara upp din butik och kör. Och så tar de alla problem. Okay. Magento, hemskt att jobba med. Skitbra om du behöver så mycket komplexitet. Det är inte alltid självklart att du ska använda WordPress och WooCommerce. Otroligt nog. Ska du bara sälja lite små saker digitalt? Ja, men Gumroad till exempel är jättebra. Eller så ska du använda någonting ännu lättare. Det finns väldigt många tjänster som löser den där typen av problem. Och vissa är gamla. Varför ska du sälja på din sajt? Du kanske ska sälja på Tradera eller eBay eller synka ihop dig med Facebook Marketplaces eller liknande. Det är inte självklart att det alltid ska vara någonting du bygger och äger på din egen webbplats. Även om det borde vara det i all öppenhet och så vidare. Men det är inte där vi är idag. Så det är väldigt lätt att komma igång med en bra shoppinglösning byggd på WordPress. Via WooCommerce förslagsvis, men kanske någonting annat. Och det är väldigt mycket lättare att göra det till en sån nivå så att det kan jämföra sig med exempelvis Magento. Och tack vare alla de här tilläggen och tack vare att det finns ett API så blir det lätt att lösa. Men det är jobbigt att skala och WooCommerce är inte helt moget och du kommer sakna integrationer med vissa affärssystem. Just för att det är inte helt moget. Inte riktigt där. WooCommerce är lite där WordPress var för ett par år sedan. Vänta liksom på att ta steget. Andra populära tillägg som är där, BuddyPress till exempel, väntar också på att ta steget. Så okej, okay. Nu vi tittar på det här. Varför ska man överhuvudtaget välja WordPress då? Det är uppenbart för oss för att vi jobbar med det, men det finns ju ett alternativ till allt. Du kan ju liksom lika gärna bygga din verksamhet eller din närvaro på Facebook och Twitter och Instagram och så vidare. Du kan å andra sidan lika gärna mata din data till Facebook och Twitter och Instagram och så vidare. Du kan bygga en hel app på WordPress via REST API. Eller så använder du Contentful och bygger en hel app på Contentful. Du kan bygga en JavaScript-applikation som bara hämtar från REST API. Och därmed så har du en kanske lite mer dynamisk, snabb, interaktiv, underbar frontend på din webb. Men igen, det finns ju alternativ där. Du måste ju inte välja WordPress för det där. Ingenting av det här talar för WordPress förutom att vi vet att det finns och har jobbat med det. Så det finns egentligen tre starka anledningar till att välja WordPress. En är det vi har här och det vi har på forum och så vidare. Det är community. Det är att vi hjälper varandra. Det finns en massa lösningar. Det finns en massa tillägg. Det finns en massa allt. Väldigt skönt och väldigt lyxigt eftersom ja, det är ingen annan plattform som har detsamma. Titta på antalet tillägg till WordPress som motsvarande till Drupal. Sen vill du inte köra Drupal. Om du ska spara pengar på tillägg i alla fall. Den andra anledningen är time to market. För att okej, okay, det finns många alternativ. Det är jättelätt att få upp en Shopify. Men då är du begränsad till den. Vill du göra minsta lilla ändring till vad Shopify eller Squarespace eller Ticktail eller Blogger eller WordPress.com vill? Ja, då är chansen ganska stor att du kan installera WordPress, slänga in de tillägg du behöver och därmed ha någonting som är good enough. Inte för längden kanske, men då i alla fall. Och den tredje är uppenbar. Det är en väldigt stabil plattform. Den är säker, den är relativt snabb. Den är väldigt underhållen. Och den är störst. Men egentligen så är det ju whatever works faktiskt. För att ska du sälja 15 t-shirts, ja, behöver du då WordPress? Eller räcker det med Ticktail? Ska du lägga upp en blogg som egentligen bara är en plats där du lägger upp dina artiklar som du skickar och får besökare från Facebook och så vidare? Ja, men då kanske det ska vara Notes eller vad det nu heter på Facebook. Eller så är det Medium du ska bo på, som alla JavaScript-utvecklare vill. Det spelar ju inte så hemskt stor roll tills du börjar fundera på om du ska äga din plats på nätet eller inte. Och behöver du det från början? Vill kunden det?
Ja, det är oklart allt det där. Jag tycker att det är bättre att faktiskt luta sig på en plattform som WordPress, därför att då har du kontrollen. Vill du ändra på någonting så kan du göra det. Men whatever works. Vill ni ha VP-nyheter så går ni till vpse.se och skriver upp för nyhetsbrevet. Det tycker jag ni ska göra. Har ni inte gjort det redan så gör det nu. Jag står och väntar en stund medan ni gör det. Alla telefoner flyger upp direkt. Underbart. Har vi några frågor kanske? Vi ska se om vi har någon i publiken som har någon fråga. Vi har tid för ett par stycken. Annars har jag ett par, men jag tänker om det är någon... Nej, jag ser inga händer. Då tar jag en. Du tog tre styrkor med WordPress där. Eller tre starka anledningar att köra det. Mm. Ser du tre stycken svagheter, skulle jag säga? Det är kanske svårt för man kommer lätt in på teknik och specifika grejer. Den största svagheten med WordPress just nu, det är ju att det skalar lite dåligt. Det är ganska så tungt att driva en fullt dynamisk webbplats på VP om den är väldigt avancerad. Och det är ju databasens svaghet egentligen. Det är inte så mycket WordPress svaghet. Andra svagheter, ja, det är lite gammal kodbas. Den behöver förnyas, men det görs ju steg för steg tack vare projekt som Gutenberg till exempel. Och ja, det finns en väldig massa kackiga, dåliga tillägg och teman som säljs och används vitt och brett. Och det är ju inte så bra för varken besökaren av en webbplats eller användaren av den. Toppen svar tycker jag. Och se om det är någon som vaknar till liv eller om alla sitter i koma inför lunch. Det är ingen som vågar. En annan fundering jag har, vi pratade ganska mycket om software as a service och plattformar, och det var ju också Noel inne på innan. Det känns som att trenden går däråt. Men tänker hur, vad tror du att det gör, om man tänker för WordPress är ändå open source, men det är många proprietära plattformar. Det känns som att för dem, framtiden, vad tror du för dem? Kan man säga? Framtiden för dem är väl ganska bra egentligen. Problemet och styrkan vi har med WordPress är just att det är open source, och då kan vi köra ut det på våra egna server och så vidare och köra egna små silos, små plattformar om vi vill. Och det behöver vi nog göra, för att jag älskar Contentful till exempel. Det är en jättehäftig tjänst. Det är typ ett API. Den har hand om ditt innehåll och kör ut ungefär vad du kan göra med WordPress och REST-API. Men vad händer om de går i konkurs? När de försvinner? Där har vi ju det stora problemet med att förlita sig så mycket på alla dessa tjänster. Liksom. Och det bör man ju inte göra. Precis lika lite som man bör bygga upp hela sin verksamhet på att förlita sig på intäkter från Facebook, så bör man ju även se till att man äger sin identitet och sin data och sina möjligheter. Så det ligger ganska bra till för WordPress, och jag tror förvisso att ja, det blir fler tjänster som vi förlitar oss på. Och jag tror WordPress är ett verktyg i det snarare än att det krockar någonstans. Vi har en fråga upp i publiken till höger där, så jag kan skicka upp en mikrofon. Tack. Du pratade om WordPress REST-API, och jag tycker om man tittar på mobila appar, hur utvecklingen har gått de senaste åren, så är det nästan en hygienfaktor idag att de ska kännas liksom flowiga, ha moderna transition states och så vidare. Och en app känns, som inte har det, känns väldigt liksom gammal och sådär. Medan för bara kanske 6-7 år sedan var inte så fallet. Och nu när WordPress har skapat det REST-API och vi ser fler och fler sidor som byggs på ramverk som till exempel React, där man får liksom en helt mer sån upplevelse även på webbsidan, tror jag att det också kommer bli en hygienfaktor om några år att liksom alla webbsidor ska ha det? Ja, alltså det kan det mycket väl bli. Jag tror att vi kommer få två sorters webbsidor. Den ena ska ha den där, den ska ha den här flashigheten, den här känslan av att allting händer direkt och det flyter in. Men den andra kommer att vara så utilitär att, ja, kanske inte Reddit-ful, men åtminstone Reddit-snabb. Så det skulle kunna bli en counter-movement till allt det här faktiskt. Men ja, absolut. Och jag tycker att om man jobbar med temautveckling idag, så bör man nu titta en hel del på vad man kan göra med exempelvis React och hur man kan
erbjuda både sina kunder och deras besökare den typen av upplevelse. Så absolut, visst är det så. Det är en av de stora styrkorna med RestAPI. Tack. Har vi någon mer i publiken? Vi har tid för någon sista fundering, tror jag. Nej. Jag har en sista grej som jag tänker vi kan ta med som en hemläxa till publiken. Du pratade om lite olika grejer man ska testa. En av dem tror jag vet vad du kommer svara. Men vilka tre plattformar tycker du att alla ska gå hem och testa efter den här dagen? Squarespace är ju den lätta. Har jag sagt 12 gånger idag redan. Det är självfallet att ni ska titta på Squarespace. Den är helt fenomenal. De gör så mycket rätt. Antingen så tittar ni på Shopify eller på Ticktail. Ni får bara titta på en av dem. Det är intressant att se hur de har gjort det och hur de har byggt upp det för e-handelslösningar. Och den tredje, ja men titta på Contentful. Ta en titt på vad du kan göra med den här tjänsten som matar ut data, som gör det vad VP med RestAPI kan göra. Därför att det där är ett seriöst alternativ för många små saker i alla fall. Ja. Stort tack, och jag tycker vi ger Tord en stor applåd. Hans grymma talk. Tack ska ni ha. Tack. Bra jobbat. Tack.